Ja, lite svårare för eleverna att förstå är begreppet area eller yta som ni ser här. Area är mått på hur stort område eller en yta är, alltså den här. De är tvådimensionella hela tiden. Så pratar man hela tiden om kvadrat då. En kvadratmeter, en kvadratdecimeter, en kvadratcentimeter, en kvadratmillimeter. Det beror på hur stor är ytan vi pratar om. Så om vi pratar om liten yta, då pratar man om kvadratcentimeter kanske. Litar man ännu mindre för den här så pratar man om millimeter. Ännu mindre, det finns andra, men ni ska inte behöva veta om dem. Hittills är den här kursen då, i nian kanske eller på gymnasiet, så måste ni kunna små och stora tal. Okej, varför är det svårt för eleverna att förstå yta? Ja, därför att yta, du kan bara stå. Du kan bara stå. Men samtidigt, om du är i ett rum så tänker du att det finns också tak. Så det är lite svårare att förstå för eleverna den här ytan. Och yta är bara tvådimensionell. Så om du har förstått dimensionell då pratar vi bara om tvådimensionella saker här. Det är bara den som vi pratar om. Och det är hela tiden kvadrat. Eller skriver man upphöjt till två. Ja. Men jag brukar säga till mina elever, det är lika bra att säga kvadrat. Men man skriver inte kvadratmeter, man skriver meter upphöjt till 2 eller m upphöjt till 2. dm upphöjt till 2, cm upphöjt till 2. Sådana. Ska vi se om vi har. Okej. Okay.